Hej! Den här filmen ska handla om hjärtstillestånd, HLR och fysiologin bakom HLR. Jag heter Robin Lundén. Jag heter Josef Tankiewicz. Och vi ska börja med ett case. Ja, vi har en 55-årig gubbe. Vi kallar honom Börje. Låter det bra, Robin? Yep. Yes. Börje kommer in till akuten med bröstsmärta och faller plötsligt ihop pulslös. Du är snabbt på plats och börjar göra HLR av god kvalitet. Och nu ska vi titta lite närmare på vad det är som händer när man gör det. Du kan ju ditt AHLR som ett rinnande vatten, men vad är det faktiskt vi försöker göra? Vi har två stycken organ som vi helt och hållet fokuserar på. Det är hjärnan. Och det är ju för att det är det känsligaste organet. Det tar ungefär 5 minuter innan man får permanenta skador i hjärnan vid ett cirkulationstillstånd. Och det är väl också det organet som behövs för att Börje inte ska bli en grönsak, även om han överlever det här. Precis. Sen så gör vi även HLR för att upprätthålla perfusionen till hjärtat. Och det är för att bibehålla någon typ av möjlighet till fortsatt elektrisk aktivitet. För att kunna få igång det igen, helt enkelt. Yes, HLR. Det absolut viktigaste vi gör i det sammanhanget och att det viktigaste att det blir rätt är kompressioner. Kompressioner består egentligen av två typer av mekaniska pumpar, kan man säga, som gör att det kommer ut något blod överhuvudtaget in i aorta då. Den första, det är väl den mest naturliga, den kallar vi för hjärtpumpen. Det är alltså när man fysiskt klämmer ihop hjärtat så det blir mindre. Det som vi på engelska kallar closed chest cardiac massage, det är att hjärtat trycks ihop mellan sternum och ryggraden. Och då kan man alltså få ut blod i aorta. Den andra varianten är thoraxpumpen. Och det är ju faktiskt den som är viktigast, och det är lite kontraintuitivt, men det är alltså ett indirekt sätt att pumpa blod ur hjärtat. För att förklara hur thoraxpumpen fungerar ska vi titta på en video. Videon finns i sin helhet på YouTube och är producerad av Clarissa Harlow. Just det. Matlådan här är thoraxhålan, ett stängt rum. Samtidigt som den röda ballongen representerar hjärtat. Och den gröna är lungan. Nu komprimerar vi thoraxhålan när vi gör en hjärtkompression, och vi trycker inte ihop själva hjärtat utan vi ökar trycket inuti thoraxhålan, och detta skjutsar ut blod ur hjärtat. Ja, minskar volymen i thoraxhålan, det ökar trycket och då trycks hjärtat ihop också. Och när man släpper, då kommer sedan blod att sugas in i hjärtat. Från det polade blodet i vena cava som då sugs in av undertrycket, och detta leder till en vakuumeffekt. Vakuumeffekt. Som ni ser här så är det ingen hjärtpump alls. Alltså hjärtat trycks inte ner av bröstbenet i sig. Det är inte det vi vill demonstrera i den här modellen. Men under riktig HLR så är det en kombination av både hjärtpump och thoraxpump. Men forskning visar att detta är den viktigare mekanismen för att generera blodtryck. Om nu thoraxpumpen ska fungera måste man komma ihåg att trycka tillräckligt djupt. 6 cm. 5-6 säger guidelines faktiskt. Och ska man ha ett hårt underlag också. Precis. Det är därför man inte kan göra HLR i en mjuk sjukhussäng och hoppas på att få den här kompressionen. Mm. Det är därför vi har en sån hjärtbräda som någon förhoppningsvis springer och hämtar om man inte gör HLR på golvet. För att få den här kompressionen, annars kan man lika väl låta bli. Mm. Och det tredje då är att man ska släppa upp snärtigt för att få den här thoraxpumpen. Just det. Men om de här kompressionerna nu går väl, så uppnår vi cardiac output. Och det är viktigt att säga att det här är ju inget vanligt cardiac output som man har, även om man vilar eller man tränar och sånt, utan det räcker ju med lite mindre. Precis. Det vi vill ha är perfusion. Och då kommer vi tillbaka till de här två målorganen som vi pratat om. Vi vill se till att ha flöde genom hjärnan. Mm. Och vi kallar det här för cerebral perfusion pressure, CPP.
själva flödet kallas ju inte för nej, men CPP. Men det som trycket som uppnår det kallas för cerebral perfusion pressure på bra svenska. Mm. Okej då. Orsaken till att det är viktigt är att vår hjärna är innesluten i ett fixt utrymme. Och det här utrymmet har ett visst tryck, ett ICP. Det här CPP:t är när vi överkommer det här ICP. Om blodet som kommer upp till hjärnan, om trycket är mindre än ICP, så kommer det inte att komma in. Och det är som MAP vi pratar om här. Medelartärtrycket. MAP. Och CPP blir skillnaden däremellan. Lyckas man då med sina så här halvtaskiga kompressioner få ett MAP på 10, ja då får man ju inget flöde alls till hjärnan. Ett rimligt ICP hos patienter som inte har andra sjukdomar är ungefär 10. Ett MAP på 10, det räcker inte, då blir CPP 0, då får vi inte någon perfusion. Mm. Om vi däremot kickar upp vårt MAP genom att göra väldigt bra HLR och väldigt bra kompressioner. Då är vi uppe kanske 40. 40 någonting. Och då blir CPP 30. Och det är ungefär vad vi behöver för att hålla hjärnan någorlunda skyddat. Mm. Och det här millimeter HG ska vi säga också. Om vi inte såg det är det mycket riktigt. Och ett MAP på 40, det uppnår vi när vi har ett blodtryck på till exempel 55 genom 35. Det är inga astronomiska blodtryck med andra ord. Inga prakttryck. Det andra flödet som vi måste upprätthålla, det är flödet genom hjärtat. Ett flöde genom koronarkärlen. Och då kan man ganska enkelt komma fram till att det är samma förkortning som för trycket genom hjärnan. Bara för att göra saker och ting lite extra förvirrande. Ja, CPP, coronary perfusion pressure. Men det är faktiskt ganska viktigt. Jag skulle faktiskt säga att det är den viktigaste fysiologiska variabeln i hela HLR-fysiologin. Mm. För att CPP ska kunna vara positivt och kunna generera flöde genom hjärtat så måste vi ha ett drivtryck som överstiger blodtrycket på vensidan i hjärtats cirkulation. Och det vill säga högerhjärtat. Och det kan vi mäta. Hur gör man det då? När vi har en CVK på patienter så mäter vi trycket i vena cava som i princip är detsamma som trycket i högerhjärtat. Det vill säga CVP. Och trycket som behöver övervinna då, eller överstiga CVP för att få ett flöde i koronarkärlen, det kallar vi för p-diastole. Trycket i diastole. Precis. Och det är ju diastole för att hjärtat försörjs i diastole. Koronarkärlen försörjs i diastole. I systole så är myokardet så spänt och sammandraget så det finns inte möjlighet för blod att passera genom blodkärlet. Så är det under normala omständigheter och så är även läget under en HLR-situation. Skillnaden här emellan ger oss alltså vårat CPP. Yes, om vi ska sätta lite siffror på det då. Mm. Ja, vad är ett normalt CVP? Bara, kan vi fylla i det direkt? Någonstans kring 4-5 och om man är lite stasad och man inte haft cirkulation på ett tag som vår patient så kanske det ligger upp kring 10 någonting. Mm. Ja, det är väl ganska rimligt. Och här får man faktiskt gå till studierna för att titta på vad ett bra CPP är. Vad man gör är att man har kört massa grisar. Man ger dem ventrikelflimmer och det gör man genom att bara klampa hela LAD:n. Och så ger man då lite olika HLR och så mäter man CPP. Och man märker då att när man kommer upp till CPP på sådär 25 mm HG, då ökar sannolikheten enormt mycket att man får ROSC. Return of spontaneous circulation. Mm. Och det betyder att man har lyckats då. Yes. Det vill säga att vi behöver ett tryck som överstiger vårt CVP där som ligger ungefär kring 35 i diastoliskt tryck. Ja. Inget stort tryck och som av en händelse motsvarar det ungefär det diastoliska tryck som vi behövde för att upprätthålla ett CPP för hjärnan som vi är någorlunda nöjda med. Yes. Men om vi går tillbaka till Börje då. Hur ska vi få upp ett CPP på honom? För att han är det koronart perfusionstryck för att han har ju noll. Mm. Att ha ett adekvat CPP är
patientens chans att överleva. Och det är ju för att har man inte det så fungerar inte fibrillationen. Du måste ha någon typ av cirkulation så du får lite syret till myokardiet och det blir mottagligt för defibrillering. Att det elektriska systemet, rätledningssystemet i hjärtat har mår tillräckligt väl för att kunna få en synkroniserad rörelse. Det här CPP:et bygger vi upp, om vi börjar från noll, någon som har legat ett tag, så uppnår vi det genom kompressioner. Efter ungefär 30 sekunder. Mm. 30 sekunder utav bra kompressioner. Så det betyder att varje gång man tar en riktig paus, kolla pulsen lite för ofta eller långa andningspauser, då dyker CPP ner igen. Och så måste man hålla på i minst 30 sekunder för att komma till det här stället där man har ett adekvat koronartryck och en möjlighet att defa. Precis. Den andra saken som vi gör för att uppnå CPP också genom våra kompressioner är att vi pumpar undan blod från vensidan. Därmed sänker vi vårt CVP. Om man någon gång har en ultraljudsprob på en patient som haft ett hjärtstillestånd och sen dör på akutströmmen till exempel, då ser man att hjärtat är ju helt gigantiskt. För inget blod har ju pumpats undan alls, utan det bara går in i sin förtrickerflimmer och så är det helt gigantiskt. Och det blodet får vi bort genom kompressioner. Och om vi tittar på vår ekvation så vill vi alltså höja vårt diastoliska tryck. Vi vill sänka vårt CVP för att höja hjärtats CPP. Men vi upprepar, det viktigaste är tillräckligt god HLR under tillräckligt lång tid för att bygga upp diastoliskt tryck. Men det är ju inte bara kompressioner som är en del av AHLR. Det finns ju läkemedel också. Det är det. Vi ger adrenalin. Och den huvudsakliga orsaken, eller den teoretiska grunden till det, är att det är kärlkonstringerande. Och då drar vi ihop arteriolerna så att det lilla blod vi lyckas få ut ur hjärtat stöter ihop med en hård vägg. Så att just i aorta får vi förhoppningsvis allt högre tryck. Och vi bryr oss inte så jättemycket om perfusionen av muskelbäddar eller tarmen i det här läget. Däremot får vi upp trycket i aorta så får vi upp det diastoliska trycket och då kan vi få mer perfusion utav hjärtat. Hjärtat måste alltså vara syresatt för att ta kvar någon elektrisk aktivitet och därmed få ett hjärta som går att defibrillera. För det är målet med HLR och AHLR. Att få ett hjärta som är mottaglig för en elektrisk chock för att få ett synkroniserat myokard och därmed puls. Och det är mycket riktigt vad vi gjorde med Börje här. Hur gick det? Ja, han hade en bra neurologisk funktion. Man kan faktiskt vakna direkt efter ett hjärtstillestånd ifall det går tillräckligt snabbt. Mm. Det verkar ha gjort det här. Det gjorde det i de här omständigheterna. Så att genom adekvat HLR har vi skapat förutsättningar för defibrillering samtidigt som vi har skyddat hjärnan från neurologiska men.